Tjena! Idag ska jag snacka om lite vingar här och vad jag kör för vingar, vilka vingar jag gillar absolut mest. Och ja, ni som har sett mig vet typ vilka vingar jag har. Foilvingar vi snackar då, och då snackar vi vingar från Saab Foil. Saab Foil har jag gjort sjukt mycket bra vingar, och det som är så magiskt med deras grejer är att de gör det riktigt, riktigt bra kvalitet, och de producerar ju nya prylar hela tiden. De är snabba ut med. Det är en fabrik som ligger i Italien. Så de här grabbarna vet hur man gör, jobbar med karbon. Det här är min 980. Den här har gått sjukt många timmar och den används till sjukt mycket mer än bara wing. Jag kör wake foil. Jag kan dockstarta den här 980 också. Den har tillräckligt med lyft för att dockstarta. Det är för att den har en chamber här under till som gör att den lyfter tidigt, och då går det vinga väldigt tidigt med den också. Den här vingspannet är 980 och den har, jag har en fusklapp där, 938. Så det är 938 i volym bara den här, och den går att dockstarta. Som vi ser i den här videon här, kommer iväg. Och det är knappt som man behöver springa, den har ett lyft, du känner direkt att du trycker. Och samma fördel liksom när man ska vinga i lätt vind. Man får lite fart på en, känner man att den vill grävas upp. Och den här vingen, den funkar ju sjukt bra i våra vågor här i sundet. När det bara blåser. Ja, där. Runt 8 liksom. Det är mer skvarp vi har. Men den här vingen, där kan du ju pumpa dig och connecta till andra vågor. Och i och med att den har så bra pumpenägenhet liksom. Och så den är riktigt, riktigt rolig i våra vågor här. När jag börjar bralla på mer, 9 sekundmeter uppåt, då kommer den här fram. 875 Racer Pro. Den här vingen, den är snabb. Den är väldigt, väldigt lekfull. Det är därför jag fastnade. Det känns som jag kör kitefoil som jag gjorde väldigt mycket förut. Väldigt svängig, och den har en fart och ett glide som är helt magiskt. Den här har de gjort ett sjukt bra jobb med. Racer Pro heter den här. Vad som skiljer vanliga Racer mot Pro, det är ju att den är väldigt platt och tunnare, vilket gör att den har ett bättre glid och bättre fart. Och för dig som väger lite mer än mig då, den som väger 80 kilo uppåt där, då finns ju Racer Pro i 975 också. Här är väldigt poppis. Det är många som har 975 här nere och gillar den starkt. Så är det dags för ett nytt foil kit eller ny vinge, så kolla in Saab Foils vingar och Racer linen. Den är riktigt bra linje med mycket roliga foils helt enkelt. Ha det!